Det är säkert en del av mina vänner som förbryllat har undrat vad det är jag sysslar med nu för tiden. Det börjar i datorn såklart, precis som så mycket annat jag gör. I det här programmet kan jag skriva in texter eller rita former, och det går faktiskt också att hämta in en bild som jag har fixat till i något annat program och sen kalkera den. Och det jag vill ha, det är såna här skärlinjer. Och när jag har fått alla skärlinjer jag behöver, då skickar jag det till skärmaskinen. Och så sätter den igång och jobbar. Någon minut senare är det klart. Och det är nu det riktigt, riktigt roliga börjar. Nu börjar jag med att dra bort all den överflödiga plasten. Och jag använder en sån här specialkrok eller en helt vanlig knappnål för att pilla bort plast som sitter inuti bokstäver och inuti former. Sen använder jag en specialtejp som jag gnuggar över den utskurna vinylen för att på så vis kunna föra över den till den plats där jag vill fästa den. Och när man drar bort specialtejpen, det är då det känns riktigt magiskt.